Det är jag som är Mixstream. Mixstream. Ja, ni vet. Det är jag som är Mixstream. Nu ska jag köra lite Happy Wheels car. Vad är det här? Vad är det här för skit? Yeah! Vad är det? Okej. Åh! Go! Där. Åh, herrejädra. Wow. Shit. Åh, herregud vad jag är grym. Åh, herregud. Oj, wow. Oh yeah. Åh. Yeah. Oh yeah. Yeah. Kom igen då. Och där står han upp och fan vad hackigt. Ursäkta min svordom. Men kom igen då. Kom igen då. Du klarar det här. Fetto. Yeah, så. Nej. Kom igen. Yeah. Oh yeah. Men herregud. Sen. Restart level. Åh, herregud. Jag känner grym. Ha? What? Vad hände? Va? Wow. Oh shit. Oh shit. Oh. Wow. What? Men vad är det som händer? Yeah. Oh, shit. Yeah. Åh. Där. Yeah. Ja, såklart. Kom igen då. Foten, följ med. Nej! Inte utan med fot. Oh yeah. Oh yeah. Åh herregud. Jädrar. Jag tror han dödade en fisk. Hoppsan. Ja, det gjorde jag. Oh yeah. Åh herregud. Ja, titta där var människa. Kom igen, res dig upp. Tar en annan. BMX Park. Play. Beach. Oh. Yeah. Again.